vi mår bra, nu byter vi om. Nej. Nu jävlar kommer högtalaren. Den enda vi har kvar måste spränga! Orta! Av 4 högtalare så är det en återstående. Yeah! Kicka då! Hardcore! Fel sida vägen då. Jajamän, kör hårt! Fan, är snart hemma. Orta! Software version 7.0. Looking at life through the eyes of a tired heart. Eating seasons of pastime activity. The toxicity of our city, Yo! What do you own the world? How do you own disorder? No! Somewhere between the sacred silence and sleep. Somewhere between the sacred silence and sleep. Disorder! Det är hagar. Orta! Det är 180 då! Ja, det var fan det där. 360! Ja, jag tror det. More wood for their fires, loud neighbors. Flashlight reveries caught in the headlights of a truck. Eating seeds as a pastime activity. The toxicity of our city, Yo! What do you own the world? How do you own disorder? Now, somewhere between the sacred silence. Den här är bra. Det här är kul. Det är Prison. Ja, men då var vi Klockestrand då. Oh, hårt här. Kom här! Vad fan för betyg? På en skala 1-10. Jajamän. Stark etta. Lätt stark etta. Nearly 2 million Americans are incarcerated in the prison system. Prison system for the US. They're trying to build a prison. Another prison system. Minor drug offenders, tell your prisons you don't even flinch. All our taxes paying for your wars against the human rich. Minor drug offenders, tell your prisons you don't even flinch. All our taxes paying for your wars against the human rich. The percentage of Americans in the prison system. Prison system. Ja, ska vi berätta vad som hände eller? Ja, Ska vi fram till brottsplatsen först. Ja, fram till platsen. Vi snart här. Det är 70 här. Vänta, här nere ska det vara. Här någonstans. Ja, där nere. Där framme. Jajamän. Eller är det mest? Nej. Nej men hallå. Hallå, är det bara borta eller? Ja men. Det kan inte vara borta. Där
det är borta. Det är ju där framme efter nästa kurva säger jag ju. Ja, fan och... Nu skriker kameran jäveln om. Hjullager då! Ja, Hjullager då! Ja, det är ju fint det. Ja, så kameran på det här då. Hjullager då för fan. Det är bara generatorn kvar. Ja. Den tar vi imorgon då. Ja, vi tar den imorgon då. Snart framme. Brottsplats, ja. Brottsplats, ja. Ja, det är en där. Fan, var det så jävla långt in? Men några. Det är långt åt helvete för långt. Jajamän. Nu är det långt. Nu är det jävligt långt. Nu är det jävligt långt. Nu är det långt. Ja, det var 70 där. Ja, då måste du gasa. Vi måste gasa. Vi måste nita. Vi måste tvärnita. Vi måste bromsa. Ja, just. Utfart där. Ja, just det. Men för helvete. Men snart är brottsplatsen här. Snart är vi framme. Ja, vi får akta så vi inte gör ny. Bromsa säkert. Jag bromsar ju. Ja, just. Ja, här är det bättre då. Ja, just. Nu kanin! Nej, vänta. En hare. Okej, en hare. Här är det. Vänta. Jag kan backa. Där är det. 180 jävla grader. Jajamän. Pang in i Ser du snöballen. kan se sladdspåren här då? Jajamän, ser. Jävligt snyggt gjort. Kolla vägen här nu. Det var planerat alltihopa. Ja, och titta här. Jajamän. Här får vi runt då. Ja. Jajamän, hela vägen här. Ja. Men vi börjar här. Det börjar ju här borta. Det börjar ju här. Jajamän, här. Lite längre. Ja, där borta börjar det. Där borta börjar det. Ja. Jajamän. Jajamän. Ja, sen var det färdigt. Nu är vi färdiga. Nu är det helt slut. Ja, det var Änglavakten. Det var Wallbeat som var de vaktade över oss. Wallbeat. Kolla på oss då. Men vi kan ju det här nu. Så vi klarar oss just nu. Vi löser det här. Vi hörs.